If you can talk to me about Jokke Bank in Denmark and when and how did you discover Jokke in Denmark? Han frågar hur du upptäckte JRK i Danmark. Ja, jag hade varit med min familj nere runt Europa och var på väg hem och åkte över Västjylland. Och där var det en skandinavfamilj som hade en liten gård och med en villa då. Och på villans gavel fanns det JAK-märket, de här två trianglarna som ligger över varandra. Jag ska säga det. On his way back from a holiday trip, he passed the western part of Denmark at a small farm with a friend of his, and on the house was a sign with two triangles, and he asked, "What is that?" And that was the logotype of JAK in Denmark. Och då frågade jag vad det var förstås. Och då sa han att det här var jag hade mina lån. And he said, "This is the sign of the bank where I have my loans for the farm." Och då It's sa han interest-free. att det var räntefria lån. Och jag sa, det går väl inte, så banken måste väl ha lite för sitt jobb. Och sa, ja, men det är inga riktiga räntor utan det är administrationskostnader. Och jag frågade var fanns huvudkontoret. Och det talade han om då, så på hemvägen åkte vi förbi där. Då ska jag. And he said that couldn't be possible to have interest-free loans. And then they explained it's not interest, we have to pay administration fee. And he said, "I would like to see the main office. Where is it?" And it's middle part, they told. And on his way, he went to the office. Ja, och då frågade jag efter huvudkontoret, ja. Och hälsa på dem där och prenumerera på deras tidning. Och den fick jag ju, men det dröjde 2 år innan jag liksom förstod att det här var väldigt allvarliga saker. Och sen så började vi småningom i Sverige då. And there he made a prescription is that for the magazine, the JRK magazine. And for 2 years he received this magazine from Denmark, and he read it, and he then realized how important and serious business this could be, and he wanted to start something similar in Sweden. Yeah. So you were the founder of JAK Sweden? Var du grundaren av JAK i ja. Sverige? Ja, vi började arbeta då och fick till ett möte i Jönköping. Och där stiftade vi JAK då. Och sen hade vi tur, vi hade en som var intresserad, som hans farsa hade bildat en stiftelse och som hade en fastighet på Kungsgatan i Stockholm. Så vi fick ett kontor på 2 trappor över Kungsgatan 18. Jag ska berätta. They had a meeting in Jönköping, and luckily enough one of the members there, he had a father rich, förlåt. Ja, Gunnar Videgård. Var i Stockholm. I Stockholm, ja. Fastighet. Ja, men vi mötte på Jönköping. The meeting in Jönköping, but in Stockholm there was one with that had a flat in a Kungsgatan, the center of Stockholm, that we could use as an office for free. And how many members they were? Hur många medlemmar var det då? Ja, det var inte så många då. Det var kanske 20-tal. 20. Var det dina vänner, eller hur träffade du de här människorna som ville? Ja, det var egentligen min revisor, för jag hade talat med honom om JAK. Och jag hade ju tänkt mig att jag skulle samla människor som var intresserade först. Men han var så ivrig så han ringde till Danmark och beställde ett föredrag utav Halvdan Christiansen. Ett föredrag i Sverige.
Och så han hade kontor på Zenit och Skraparna där vid Hötorget. Och då hade vi ett möte. Det kom 24 människor dit. Och där bildade vi Jakko. I Jönköping och Stockholm? I Stockholm. Ja, ja. In utav höghusen där, ja. Mm. His accountant, working for him, asked the founder in Denmark to come to Stockholm and give a lecture. And they asked people to, they made some advertisement, and 24 people came to that meeting, and they decided I would start. Was the son of the founder, Christiansen? That was the one I met, but I think Barry Christiansen själv som kom. Förlåt? Var det Christiansen själv som Nej, kom? Nej, det var Halvdan Christiansen som kom och höll föredrag. Ja. Det är sån? Ja. Var det 1965 eller var det tidigare? Det var nog 65, ja, tror jag. 65. Varför ville du starta en räntefri bank i Sverige? Varför? Ja. Ja, det var ju det att jag förstod ju det att räntorna var tunga. Va? Så det... Ja, märkte du det i firman, i arbetet? Förlåt? Märkte du det? Nej, det är inte speciellt där, men jag förstod ju det att räntorna var ju ja, då ska jag säga. Hade stor betydelse, ja. He understood that this with the interest on all business was bad for the society. He had no special personal difficulties. It was not personal. It was a broader picture. Which kind of problems are linked with ränta? Ja. Mm. Vilken typ av problem tycker du är särskilt kopplade till räntan? Ja, rent allmänt så förstår man ju det att räntan, det var ju kostnaderna, alltså kostnaderna. Mm. Ja. Generally speaking, the interest makes the prices higher. Ja, jag fick ju inputsen från Danmark. Och de har ju gjort bland annat en kalkyl där de gjorde ett diagram då, om jag säger vågaxel här, och så tog de räntan, danska nationalskulden. Någonting 1870. Och där hade de då lite, och sen tog de fram till årsskiftet, ja, och sen vidare, så drog de en kurva så där, och sen vidare så där, och sen upp så där, och 1970 då var det ju skyhögt, förstår ni. Det var en väldigt drastisk kurva. Ja, det var ju pedagogiskt. Ja, visst. He read in this JAK magazine from Denmark about the Danish debt, the state has debt, and they had this diagram with how the debt grow with interest, compound interest over the years, slowly in the beginning, and then this exponential curve. So he realized that this was devastating for society, compound interest, okay, and everyone in debt more and more. So you were the founder, or you were a group of 20 people, but I think you had the idea of bringing Jock from Denmark to Sweden. Det var du som tog initiativet till att starta JAK i Sverige genom att bjuda in till det här mötet och berätta för din revisor. Jo, det kan man nog säga. Det kan man säga. So he was the founder. That's right. Sen fick jag ju med Per Almgren. Ja. Och han var ju väldigt bra. Ja. Yes, he took the initiative and arranged this meeting. And then he's mentioning Per for the constructing and building of the business. Yes. And later. But that was a couple of months later. Yes. What's the meaning of Vad betyder det? Vad är meningen av den här? Jo, det här är ju räntekostnader det här. Och de bildar kedjor om människorna genom de här kostnaderna. Så det symboliserar belastningen på människorna. Räntebelastningen ekonomiskt.
Och den här då, diakonmannen, han har slitit sig loss ifrån dem. Bördorna, förstår ni. Ja. Så det är... Those things are symbolizing their interest. Mm-hmm. These heavy things. Yes. And the chains are making people as slaves. Enslaved, okay. But this man in the middle is the Giacoman. He has made mm-hmm. himself free of Perfect. This burden of interest. Okay. Why this name? Land, labor and capital. Varför har man valt det här namnet? Jord, arbete, kapital. Ja, det är danskarna det. Så jag kan inte kanske svara på det, men det är ju, det symboliserar alltså att jorden, det är materien, va? Och arbetet, det är människorna. Ja. Det tillsammans, det bildar kapital. Ja. Realvärden. Ja. Ja, just det. Ja. It comes from Denmark, and with land, it's the resources of nature. Materien alltså. Ja, the material. And labor, that's the human beings working, and working with this material, they create the value thing, the capital, the real capital, mm-hmm. the estate. Money is something else. Okay. Om man har en åker, men man inte plöjer den, ja. Så blir det inte så bra resultat. Nej. Nej. We have a field, you need farmers to work on it, to mm-hmm. have something to grow there. You leave. Yes. Men människorna måste vara med. Ja. Ja. Why he founded Jok in Denmark and for which reason? Vet du varför Christiansen grundade JAK i Danmark? Jo, det kan jag berätta lite grann. Jag tror att de var 11 syskon i familjen. 11 brothers and sisters in his family. Ja, och de levde på nyodling. Att odla marken. And they were kultivera vanlig mark till åkermark. Ja. They were starting farms. Mm-hmm. It was not an old farm, mm-hmm. it was on new land. Nyodling kallas det, just det. Och de var ju som sagt var 11 syskon, och då tyckte den här Halvdan att det var konstigt. Vi är så många som arbetar och vi är fortfarande så fattiga. Yeah. We are many hard working and we are still so poor. That just to survive, mm-hmm. no surplus. So he realized they were repaying the loan for the farm, but they were also paying all this interest to mm-hmm. people who are not working. Mm-hmm. Parasites. Yes. Ja. Yeah. Och då började han att grubbla på det här. He was starting to think about this. Why is it like this? Mm-hmm. Och då kom han så småningom till att räntorna var det värsta. För bönderna. Yeah. Det var det tyngsta. Yeah, and he found that the most difficult thing for the farmers was the interest on their farms. Och på den vågen så då beslutade de att de skulle ge ut egna pengar. Så de samlade in inteckningar ifrån den här kretsen utav, det var mest bönder då, samlade de inteckningar och så deponerade de då i en bank, och för en del utav det beloppet tryckte de upp egna sedlar, mm. som de kallar för andelspengar. So they decided to make their own money. They had the mortgage mm-hmm. from the farms in this area, and they put them to the bank, mm-hmm. Deponerat. And for some of the money they got, they had as a sort of background for printing their own money. Yes, own money. And this money had the security and the background in the value of the farms. Mm-hmm. So they started with the complementary currency. Yes, that's how they started. And then they created JOK. Well, it was JOK who
who created this money. Ah, okay. A bank that created its own money. Yes. As a sort of a cooperative. Mm-hmm. And they put together all the savings. Many farmers put together their savings. Yes, or they had not much money, but they had their farm and their mortgage of the farm. They put in the bank as security. Mm-hmm. Ja, det var ju en händelse som ju gladde oss väldigt mycket. Det var när det kom kanske 5-6 genuina danska familjer med både man och hustru och ibland barn till Sverige och gästa oss när vi hade startat IHK. Ja. De verkligen stöttade oss där. Ja. He was very happy when we just had started IHK in Sweden. Families came from Denmark to visit us and we got a lot of support from that time. Det var på sommaren, på sån där sommarläger. Ja. Did you still believe in IHK system and why? Tror du fortfarande på det här IHK-systemet och varför? Ja, om man nu tänker sig vad räntan kostar och vem det går till. Ja. Så det går ju inte till de som behöver mer pengar, utan det går till de som har pengar. Ja. Så logiken är ju det att det är en negativ mekanism i samhället. Ja. Och man tänker sig att bytesystem, alltså pengarna, det är ju ett redskap som vi måste ha i samhället. Annars skulle det inte fungera alls. Och det är väldigt billigt att producera pengarna. Och så man belägger det med en avgift per tidsenhet som de ska betala som behöver dem. Och de som har så de klarar sig och inte behöver låna, de ska alltså ha betalt utav de andra som inte har. Ja. Det är ju en ganska ologisk historia om man tänker sig att pengarna är ett bytesmedel som är ett redskap för att samhället överhuvudtaget ska fungera. Ja, precis. Jag ska gärna sätta det. Jättebra. Ja. Jättebra formulerat. Jag ska försöka komma ihåg det. I'll try to remember this. Very good answer. Yes. Talking about money, that should be neutral and should be a tool to support the transactions in society. Mm-hmm. But as it is now with the system with the interest, the interest is enslavement of people. Yeah, it's going to those who don't really need it, who has a surplus, and it is paid by those who have less, who are producing. So it's a negative extra cost for the whole society machinery, societal work. Yes.